Daniel! Hej! Hej! Vad har du på dig? Ja, men jag tycker vi kör lite förra veckans tema, tycker jag. När vi klädde ut oss till varsin klubba. Kommer du se vad det här är? Är du en produkt just nu? Ser du inte vad det är? Nej. Det är den nya Airlighten från Sony, Daniel! Är du Airlight alltså? Ja, ja. Nya Airlighten från Sony. Ja. Tjenare allihopa, välkomna till Helgtipset vecka 42! Oj, snyggt! Ja, tack så mycket. Det här är ingen vanlig vecka, idag ska vi presentera en nyhet. Vi ska presentera Zone Airlight. Över helgen kommer vi ha lite specialare på den klubban, eller? Det kommer vi definitivt ha. Vänta nu måste jag bryta in här. I allt snack så måste vi ändå lyfta lite här på Fastball. Sjukt bra sko från Asics. Alltså den här sulan, det är nog den bästa som finns på marknaden. Och nu med Fastball 2, så mycket lättare, så mycket godare och så bra grepp. Det är roligare bara. Liksom, kan du kanske... Liksom, kan det bli roligare än så här? Det är Asics. Jag har en idé. Ja, men då kör vi Asics Gel Fastball. Dam och herr, 899 över hela helgen. Den första produkten vi kommer slänga med när ni beställer en Zone Airlight över helgen är en klubbhusig vattenflaska. Och jag måste ärligt säga att... I de här. Det blir faktiskt mycket godare. När ni beställer Airlighten så får ni ett fyrpack innebandybollar av oss. Man kan spela med dem och man kan jonglera med dem. När ni köper Airlighten över helgen så slänger vi med en KGP grå till er. Det vill ni väl ha? Eller hur? En fjärde rolig grej som ni får med när ni köper Airlight av oss i helgen. Det är det här fyrpacket med KH-pannband. Snyggt. Den här hundralappen, den illustrerar priset. Det vill säga, vi sänker priset på Airlight med 100 kronor bara över helgen. Och den som är absolut först med att beställa Airlighten får även min aluminiumfoliehatt. Trevlig helg på er allihopa. Ha ett underbart liv.